Uppgift när 14 en hyrbil kostar 375 kronor att hyra per dygn. För det priset får du köra 100 km. Om du kör en längre sträcka tillkommer en kostnad på 2,50 kronor per kilometer. Vilket eller vilka av nedanstående formler kan beskriva hur kostnaden k kronor beror av körsträckan x kilometer? Ringa in ditt svar. Ja, hur ska jag börja? Om jag vill köra bara 100 km, så det är den som är min kostnad. Vill jag köra mer än 100, så lägger jag 2,50 per kilometer. Varför kan jag inte välja den här? Den här säger till mig att jag ska betala från början redan, förstår ni? Alltså 375 plus varje kilometer direkt. Men det framgår inte här ju att jag måste köra först. Jag får köra 100 kilometer först innan jag ska betala 250. Här är det värre, så betalar jag mer än det ska vara. Den här 100 fattar jag inte det heller. Varifrån kommer den? Den har inte sagt någonting att jag ska betala 100 extra. Så de här två som är vettiga. Bino då. Har vi ju angett definitionsmängden för dina formelval. Redovisa din lösning. Min första lösning ju K är lika med 375. Och definitionsmängd på den är X. Fel där. X måste vara större eller lika med 0. Men mindre eller lika med 100. Alltså jag får köra bara den från 0 till 100 då. Den andra som jag har valt innan är 375 och därmed 2,5 multiplicerar med X och 3 med 100. Och här är min X är större än 100. Och som jag planerar att köra mer än 100 km, så betalar jag den här.